Bra Isak! Hjälp honom! Plocka, plocka, plocka! Ta boll, ta boll! Ut här, vänster, vänster! Upp och tackla! Gå här, all support! Bra, Rock! Niklas! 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 Rebecka i klunghall! Låt henne ta bollarna för racken! Hela tiden! Kom igen nu hörni! Kom igen nu hörni! Upp och tackla! Kör på, grabbar! Håll i tätt! Jättebra. Försvar nu hörni! Ja, precis. Så fort jag är med. Så ska jag bara hoppa på. Exakt. Spring runt. Gå på klunghörna. Ni flyt! Ja, visst, det är ditt problem. Men så fort då! Kolla nu! Jag vet inte om de har det. Upp med jag säger till! Upp, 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 upp! Nej, upp, upp, upp! Ja. Kom igen nu! Spela bollen nu! Spela boll! Nej, uthåll. F går det först på 14. Nej, 12 då var det 22. Domar! Bra Rebecka, bra Rebecka. Plocka, plocka fina! Nej, vi har den bara. Jaha, okej. Okay. Upp och ner, fram, fram, fram! Bra, kör till oss, kör till oss! Hjälp honom, hjälp honom! Få ut boll, få ut boll! Få ut boll! Domma. Domma. Är det 5 meter på klungan? Vi kör ett byte. Kom igen! Gå närmare sikten! Ut med händerna så vi kan ta emot boll. Okej, kom igen hörni, spela bollen nu! Ut med bollen hela vägen! Upp på mig signal! Upp på mig signal! P14, pojkar 14. Det här är tjejer och killar. Hjälp honom! Upp och tackla, upp och tackla! Här hon är, här, vänster! Vi kramar. Upp! Kör! Kom igen Elias! Kom on! Kom igen Erik, gryt! Och utmål, gryt! Gryt! Hjälp honom! Hjälp honom! Bra Erik! Bra Erik! Nils! Bara blir det. Nils och Niklas! Erik! Rebecka! Kom igen hörni!
Bra plan. Bra spelare. Backa här. Backa här. Våga tackla nu. Ni sätt tacklingarna. Kom igen nu hörni. Häng med, häng med. Bra tag, bra tag. Spela test, spela test, få ut boll. Kom igen Ville. Rik. Kom igen, tackla. Bra Ville support. Håll i. Bra Isak. Bra pass. Bra pass. I mål får bara en vara inne i 7-12. Nej, den är. Jag tror det är en som får vara inne. Så det blir en till. Ja, ytterligare en på. Jag tror det. Kom igen! Ut med bollen nu! Jag går tillbaka. Gör nu, grabbar. Kom igen! Ludvig! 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 Häng ihop med Ville nu! Du är ut med bollen nu! Bra Tom! Bra! Kör, kör, kör! Häng med Pravitz! Häng med Pravitz! Kör på! Hjälp honom! Hjälp honom! Få ut bollen! Få ut bollen! Spela nu! Spela test! Spela! Bra Tom! En till! Över! Över Silas! Bra Rappspel! Bra Rappspel! Kom igen Isak! Ludvig! Häng ihop med Ville hela tiden! Supporta honom! Kom igen nu, fortsätt spela boll! Sätt tacklingarna nu! Och låt inte dem springa själv över bollen! Ni måste följa med och hjälpa till! Rebecka? Passa bara i undantagsfall in när det ligger. Passa ut det finns inte. Nej, spela boll! Okej, yes, yes. Kom igen! Bra, bra. Jättebra. Få ut bollen! Ta bollen! Men händer i rock! Hjälp honom! Över Tess! Backa hörni! Backa här hörni! Där, kolla på domaren! Upp! Kolla på domaren! Upp hörni! Upp där domaren står! Linje på domaren! Hampus, upp! Känns det Elias? Ja, det är de har fördelar. Tackla! Bra! Bra där! Det var stort! Ville! Men ändå så passar det. Ludvig! Ville Ludvig! Ville Ludvig! Kom igen nu! Nej, jag får bli positiv. Tom! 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 Inte det, Tom. Kom igen nu! Spela bollen! Vilket spel! Spela boll nu! Yes! Okej, vi tar en avgörelse. Jag måste gå tillbaka! Det är det vi ska göra! Den är bakåt, kör, kör, kör! Bra Nils! Bra Isak! Bra Jakob! Bra Silas! Bra Tom! Håll i här, håll i! Håll i boll! Bra Tom! Bra Tom! Få bort boll! Bra Tom! Kör han fram! Kör han puss! Bakom bollen, Sixten! Känns det Elias? Har vi några forward kvar? Ja, jag är inte borta. Du är Martin! Martin! Ja, du får hoppa in. Martin måste hem. Kom igen nu, försvår! Här är ni! Du måste hem! Du måste hem. Det blir så sent här. Kom igen nu! Hela nästa
Ja, då är du med sig. Hela nästa. Bra spelat. Upp! Bra, Jakob! Nej, shit. Bra spelat. Va? Jakob! Bra. Bra spelat. Rebecca, gå inte för långt nu. Alarm! On the blind side! Här kan ni höra. Hej, Niklas! Niklas! Gina! God morgon, god morgon. Det här är killen som var i stor Enköping tillbaka till Malmö. Ja, bra Tom. Bra Niklas! Okej, 20 sekunder. Ja, exakt! Tjena! Tjena! Är det bra? Ni är tankar. Come on guys! Bra! Ta en bra Tom! Yes! Score Tom! Score! Yes! Yes! Nej! Valentina! Tom! Okej, det kan fan, så bra du spelar du. Har du det? Ja, men sätt dig ner och så kanske du kan få lite mer kvar. Kom in här hörni! Hörni, kom igen! Locka in! Hallå! Kille! Vi är en livning! Hörni, nu måste vi börja tänka på det som är det är det vi ska göra här. Jättebra standardspel, grabbar tjejer! Bra! Hela Harald! Spela! Bara. Hjälp honom! Ut med boll nu! Spela boll nu! Utvinna skadlåsning. Framåt Isak! Framåt nu! Framåt! Framåt! Hej! På bakfall! Förlora! Bra Silas! Upp nu! Upp och tackla! Om det är okej med dig. Så tycker jag att det är okej. Bra Sixten! Bra Isak! Hockeybägen. Upp och ni upp! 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 Alla är borta. Ja, och sen när du spelar matchen. Rebecca! Rebecca! Elias! Kan du spela? Så att,
Hörrni, sluta låta dem komma till er! Upp och tackla dem istället! Upp och tackla dem istället! Nej. Niklas, spela bollen. Håll ihop med Nils. Håll ihop med Nils. Bra, Elias. Bra, då får vi... Nils! Niklas! Gör hårt nu, Harald! Kom igen nu, hörni! Tacklingar! Lägg på försvaret nu! Kom igen! Bille! Bille! Harald nu! Jakob, jag får backa. Ja, verkligen. Kom igen! Framåt! Framåt! Hjälp sig tillbaka, Jan! Vi går om! Jag tror det är bara samma med mamma. Jag tror det är inte. Kom igen nu hörni, upp och tackla dem! Alfred! Vi ska byta ut Erik. Alfred! Jag har ingen bit ut. Alfred! Men se till det, i försvar, så ni måste upp och möta dem i försvaret. Låt inte, om de springer till det. Ja just det, det blir ju det blir svårare för er att tacka också. Hjälp sig! Bra nu, in. Alfred! Alfred! Blir det? Du har kört Alfred, ta lite vatten, hör där. Kom igen nu hörni, spela bollen! Vi ska köra en liten mot Peter Harald. Bräck upp in igen, Rebecka Söx. Plocka, plocka, plocka! Ner med Asilas! Försvar! Försvar! Bra, Jakob! Bille, Harald! Håll ihop nu, Niklas. Harald, bra! Ja, verkligen. Det är du vill ha det. Malmö var duktig. Kom igen, hörni, djup! Elias, backa. Håll ihop en. Bra, Tom!
Ja, men det är bra, bra Elias! Kom igen Elias! Bra Elias! Mycket bra! Bra Niklas! Bra Niklas! De står och väntar på honom. De som står och väntar är kvar. Så då? Bra, synd Elias! Kom! Kom! Kom igen! Inte än! Inte än, kom igen! Elias, du sköt! Du gör helt rätt! Silas, kom igen nu! Kom igen nu då! Silas, kom igen nu! Lägg av! Var du i det knät? Hur det går. Hela kväll. Ut och dansade. Dans på skolan. Jag ska spela skitbra. Okay. Kom igen nu. Spela boll. Och upp i försvaret sen. Kom igen. Kör Pravitz. Nu upp. Lägg av. Lägg av. Matchen är alldeles strax slut. Kom igen nu. Följ med. Häng med honom. Håll i bollen. Bra Pravitz. Hjälp henne, hjälp henne. Plocka boll. Plocka boll. Bra Jakob. Ut. Ska vi ta av dem eller? Vi kan vänta och se. Det är väl slut alldeles strax. Bille, var försiktig med det där. Kom igen hörni, backlinje, djup nu! Elias, djup, backa! Mer Elias, backa, backa, backa! Ja, Ludvig. Bra Silas! Hjälp Silas, hjälp Silas! Håll i bollen! Bra Silas, bak i bort, bak i bort! Bra Silas! Bra Silas! Klunga hörni, klunga! Klunga! Men hörni, kolla andra sidan! Andra sidan, kolla hur de står! Elias, andra sidan! Ja, verkligen. Hur känns det dess? Kom igen, vänd dig om nu Silas! Kom igen, upp hörni! Upp! Upp! Bille! Bille! Ludvig!
Hela! Ludvig! Kom igen nu, Harald! Jättebra spel. Hörrni, kom igen nu! Få ett försök nu! Spela boll! Men hörni, in och tacka!